3-0 i baken. Vad har du att säga så här direkt efter matchen? Ja, en besvikelse såklart att förlora. Jag tycker att vi en ganska lång stund i den här matchen så är vi verkligen med och vi lovade varandra innan matchen att vi ska gå all in och verkligen försöka ge dem en match. Och tyvärr under den perioden på 55-60 minuter som vi faktiskt spelar rätt bra så gör vi ingen mål. Och det, till slut så utnyttjar ju Sirius sina lägen. Ja, med tanke på en rätt bra prestation i 60 minuter så är jag väldigt, väldigt besviken att vi i alla fall inte har med oss en poäng från den här matchen. Ja, ribbträffen som var i början av matchen där. Jag tyckte det var mål. Vad tyckte du själv från din position? Jag står 60 meter därifrån så, där, så det är svårt att säga, men jag tyckte att på bollens bollbana ut från målet så såg det faktiskt ut som att den var, ja, om inte annat, väldigt nära att vara mål. Så ett mål där och då hade vi fått betalt för vårt hårda arbete och då hade matchen fått en lite annan karaktär. Ja, ni tryckte på bra i de första 45 minuterna. Vad sa du till killarna efter den första halvleken? Jag sa att vi skulle öka tempot. Öka tempot när bollen väl är igång i spel och vila när vi kan vila. Men att öka tempot hela tiden, för det gav vi oss betalt i första. Och jag tycker första 10 minuterna i andra så lyckas vi rätt bra. Men sen får ju Sirius det där målet. De målen Sirius gör, det tyder på ren skicklighet. De behöver inte så jättemånga chanser för att göra mål, till skillnad från oss kanske. Hade ni kunnat göra på något annat sätt för att kanske kunna få in målet? Nej, jag tycker att vi spelar faktiskt så pass bra där i den bra perioden vi har att vi borde kunna skapa bättre lägen. Och vi vinner bollen faktiskt rätt högt mot Sirius, vilket inte många lag har klarat av i år. Och där är jag besviken att vi inte kan utnyttja de tillfällena när Sirius är oorganiserade. Utan i bästa fall så blir det kanske ett anfall där vi har mycket bollinnehav och vi har stoppat dem från en målchans. Men vi klarar inte riktigt av att utnyttja det faktum att de är oorganiserade och precis har tappat boll. Och det måste man göra mot så här bra lag. Men de bjuder ju nästan inte på någonting. Så det är Sirius, ska jag säga, ett väldigt, väldigt bra division 1-lag. Vad tar du med dig ändå från den här förlustmatchen till nästkommande match? Jag står fast vid det jag har sagt hela tiden, att vi är i väldigt, väldigt bra form nu. Jag tycker att vi har ett bra tryck i benen. Vi jobbar väldigt hårt för varandra och verkligen hittat rollerna i laget. Så resultatet, ja, jättebesvikelse, men prestationen i sig tycker jag att den är på den nivån att vi ändå kan vara nöjda och ta med oss det på något sätt och ha självförtroende in i nästa match.